God afton på er allesammans och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Rask. Hörrni, allt eftersom att dagarna går så blir det mörkare och mörkare och mörkare. Och kallare och kallare och kallare. Och med det så mår ju många sämre och sämre och sämre. Och sen så har vi dem som mig och många utav er som i och med att det blir mörkare och mörkare och mörkare och kallare och kallare och kallare så mår vi bättre och bättre och bättre. Är vi skruvade i kolan? Kanske det. Och på tal om att vara skruvad i kolan så ska vi idag ägna lite tid åt att läsa upp människors sista ord. Människor som har blivit avrundade. Människor som har blivit avrundade. Ja, det är vad de har blivit. De har blivit avrundade. Människor som har blivit avrättade. Och deras sista ord. Hörrni, jag kommer fram till Halloween som infaller den 31 oktober i år. Halloween infaller den 31 oktober varje år. Common misconception. Folk blandar ihop Halloween och alla helgona som inte alls är samma sak och som icke är att förväxlas. Men fram till Halloween så kommer jag ha lite spökliga och mysiga videos. Ni kan se här bakgrunden bakom mig. Det kan ju faktiskt inte bli mysigare än så här, eller hur? Jag tycker så här, du som tittar nu, innan vi dyker in i dagens video, så trycker du på tummen upp här nere. Och sen så trycker du på prenumerera och notisklockan. Första personen som vi ska tala om idag hette James French. Han dömdes till döden i elektriska stolen 1966. Han dömdes till livstid först för att ha dödat en liftare, men sedan till döden för att ha dödat sin cellkamrat. Han passade på att blanda in lite humor i sin allra sista stund i livet. How about tomorrow's headlines? French fries. Get it? French fries. Lite pappahumor, torr humor, men sånt tycker jag är väldigt, väldigt kul. Sen så har jag också hört att det ska införas dödsstraff i Sverige. För sådana som inte trycker på tummen upp. Och jag vet ju att du som sitter där och tror att du är en tuff och häftig rebell. Han ville att jag skulle trycka på tummen upp, men jag gjorde inte det. Du är inte häftig. Och en vacker dag så sitter du där och skakar i stolen. Och då ångrar du, shit, jag skulle ha tryckt på tummen upp på Rasks video. John Wayne Gacy. John Wayne Gacy. Gamle goa Gacy. Var han inte. Han gjorde sig under 70-talet känd som Pogo the Clown. Och mellan 1972 och 1978 så mördade han och våldtog minst 33 pojkar. Hans sista ord var väldigt provocerande, så att efter att ha grisat i sig sin sista måltid som bestod av friterad kyckling, friterade räkor, färska jordgubbar och en Cola Light, så var det dags att gå sitt öde till mötes. John Wayne Gacy avrättades 1994 och hans sista ord blev kiss my ass. Tyske Peter Curtin uttalar säkert på ett annat sätt, men han gjorde sig känd som Düsseldorf-vampyren. Varför då? För att han dödade över 60 vuxna och barn och drack deras blod. Men han ska också ha våldtagit betydligt många fler än så. Han avrättades via giljotin i juli 1932. Och vad var då denne mans sista ord? Det här är en sjuk jävel, det ska ni veta. Peter Curtins sista ord blev: säg mig, efter att mitt huvud har blivit avhugget, kommer jag fortfarande kunna höra, om så bara för någon sekund, ljudet av mitt eget blod som svämmar ur min nacke? Det skulle vara en njutning som toppar alla njutningar. Och jag kan säga så här, att vad jag ser som njutning och vad Peter Curtin ser som njutning är inte riktigt samma sak. För att höra sitt eget blod svämma ur sin egen nacke medan ens huvud har separerats från ens kropp är inte riktigt vad jag definierar som njutning. Snarare det hemskaste som skulle kunna hända. Njutning för mig, det är att sulta på en generallös under en kraftig efter en fruktansvärt god brakmiddag. Och inte mitt eget blod som strömmar ur min egen nacke. Tom Ketchum, eller Blackjack, var en omtalad rånare i slutet av 1800-talets Texas. Han tros ha mördat flera människor, men det var ett tågrån som blev hans dödsdom. Han hängdes 1901 och släppte aldrig sin fruktansvärda attityd.
Varför då, tänker ni? Hans sista ord blev: jag kommer vara i helvetet innan ni börjat med frukost, pojkar. Let it rip! 1990 så dödade Thomas Grasso 87-åriga Hilda Jonsson med ett stycke ljusslingor, alltså en sån här julgransbelysning. 6 månader senare ströp han en 81-åring med en elsladd, så att han hade någon sorts sjuk fetisch för att mörda äldre människor, denna kar. Vad blev hans sista ord då? I did not get my spaghettios. I got spaghetti. I want the press to know this. Och jag tycker så här att han vill ha spaghetti och han fick spaghetti. Jag tycker inte han bör inte ha fått någonting alls, om du frågar mig. Robert Alton Harris mördade 2 tonårsgrabbar i San Diego. Det min mamma för övrigt bodde på 80-talet. Men detta var inte 80-talet, utan detta var 1978. 10 år innan min morsa bodde där. Han mördades i en gaskammare den 21 april 1992. Och vad blev då hans sista ord? Någonting som alla bör tänka och reflektera faktiskt. You can be a king or a street sweeper, but everyone dances with the Grim Reaper. Och faktiskt kloka ord, för så är det. Oavsett om du är kungen i slottet eller en uteliggare som bor under en bro, så ska vi alla samma väg gå. Och det är att skottas ner i ett hål när den dagen kommer. Vi ska alla gå samma öde till mötes. Det är det enda man verkligen vet. Gary Burris dödade en taxichaufför i Indianapolis 1980, men avrättades inte förrän den 20 november 1997. 17 år senare. Hans sista ord var: beam me up. Stråla upp med! Och här, det här är helt sjukt. Det fanns faktiskt en tid då du blev dömd till döden om du misstänktes vara en häxa. Detta är sant. Även hänt i Sverige. Men en kvinna som rörde sig under namnet Sarah Good var en av de första som avrättades under häxrättegångarna i Salem under 1600-talets slut. Hon anklagades för att ha svurit elaka förbannelser och attackerat en kvinna med kniv. Hon avrättades via hängning 1692. Och vad var då hennes sista ord? I am no more a witch than you are a wizard, and if you take away my life, God will give you blood to drink. Och det, hörni, summerar de sista kända orden. Jag kommer bre på utav helskotta. Jag har ett videoschema under kommande månader. Hela september och hela oktober kommer vara spooky bonanza här på min kanal. Så att många kvällar kommer jag ladda upp videos som du kan sätta i ett mörkt rum och titta på med lite tända ljus och en varm kopp te eller en varm kopp kaffe. Och bara känna lite spooky och cozy vibes. Ta på dig lite varma tröjor och bara mys nu när mörka delen av halvåret ligger framför oss, hörni. Ta hand om varandra.